mina vänner. Det är dags för en ny vlogg. Det är måndag den 12 juli, klockan är strax innan 11 och jag och David ska alldeles strax hoppa in i bilen, för det är nämligen dags för David att ta sin första vaccinspruta. Jag tog min första spruta i, vad blir det, måndags förra veckan. Så nu ska jag åka med David och köra, med tanke på att man inte vet hur man mår när man har tagit den. Man kanske blir lite yr, man kan få ont i huvudet eller man kan få någon annan form av biverkning etc. etc. Om det är så att man reagerar på det, vilket är ett individuellt. Jag kände ingenting, jag satt som sagt efteråt, jag hade tagit mitt vaccin, satt jag i det här väntrummet en kvart efteråt och kände ingenting och åkte hem och mådde helt som vanligt hela dagen sen och även nu. Så att jag har inte känt några biverkningar. Det enda jag kände av var det här typ, vad säger man, typ 5-6 timmar efter att sprutan var tagen så blev man öm i armen. Så jag hade lite svårt att sova på den armen 2 dagar kanske. Och svårt att liksom så här lyfta den högre än liksom hit typ. Att man kände att det liksom var stelt. Det blir lite som känslan du vet när man tar, vad heter det, blodtrycket. Den här maskinen som pumpar åt ofta runt armen, eller den här pumpgrejen som, att den blir en sån här spänning i armen. Jag har typ minnen av när jag har vaccinerat mig tidigare, att när man tar vaccin så brukar det ofta kännas så i själva, vad säger man, när man får sprutan så känner man den här lilla spänningen i armen. Jag kände ingenting när jag tog det här vaccinet, alltså inget, alltså man känner ju ett stick såklart, pyttelite, kände knappt det heller. Kände inte när de liksom sprutade in vaccinet och tänkte bara så här, shit, det här var ju nice att man inte fick den där spännande känslan. Den kom dock på mig några timmar senare och sen så höll den i sig kanske 2 dagar, men den hade liksom sin peak några timmar efter sprutan och sen så går det liksom successivt över, så man märker att det går åt bättre, att det känns bättre. Men det känns som att det var sjukt länge sedan vi pratade och jag tänkte att jag skulle dra igång en vlogg. Jag jobbar 3 dagar till, sen är det dags för efterlängtad semester, men vi har ju inte pratats vid på 3, snart 4 veckor. Så jag tänkte att jag skulle ge en liten uppdatering. Det har hänt en hel del, både bra och mindre bra grejer. Så jag tänker att jag ska börja med att berätta en av de bästa sakerna som har hänt. Och det är nämligen så. På midsommar så åkte jag och David hem till min familj för att fira midsommar med dem. Och åkte hem till min tjejkompis Fanny, som du som har följt mig länge vet att hon har fått en dotter. Så då fick jag det här lilla kortet under tiden som jag höll i henne för första gången. Jag har ju bara tidigare sett henne genom en fönsterruta när hon var nyfödd. Där vi stod på varsin sida i december. Det var svinkallt. Jag och David stod på ena sidan rutan, Fanny och Juni på andra sidan. Och vi stod liksom och bara så här, man vill bara hålla, krama och bara mysa. Men man får, alltså vi kunde ju inte göra det at that time. Så det här var första gången jag fick träffa dem och hålla i henne för första gången. Och vi har ju såklart liksom sett till att vi mådde bra och var friska och krya och så innan vi åkte dit och inte hade några symptom. Men så fick jag hålla i henne och så fick jag det här kortet. Och så vänder man på det. Och så står det: hej Jakob, vill du bli min gudfar? Kram, Juni. Jag kan säga att David sa så här: and here we go. Och jag bröt ihop. Nu ska jag bara hämta, David står och väntar på mig här nu. Mina nycklar. Och alltså jag bröt ihop på ett bra sätt. Alltså det var ju såklart glädje, tårar. Alltså deluxe. Eller vad säger du David? Ja, som alltid. Det var stört skyfall från dina ögon kan man säga. Och så det har hänt sen vi sist pratades vid. Jag har liksom blivit, eller ska bli, jag har inte blivit officiellt än i ceremoni, enligt ceremoni. Men det kommer. I september är det dags för dop och då blir jag gudfar. Så ni kan ju tänka er mycket, jag surfar på det här nu, att jag varje gång vi hörs på Snapchat eller om vi hörs på, när jag hörs med Fanny så bara, hur mår min guddotter? Jag är så nöjd. Nu måste jag sluta babbla, nu ska jag hoppa in i bilen. David är lite smått nervös, han gillar inte sån här sprutor. Så nu är vi framme där David ska vaccinera sig, så att jag blir sittandes här i bilen. Han var så gullig för att han gillar ju absolut inte sånt här. Han är ganska, jag tror att han är utan att riktigt erkänna det. Han tycker mest att det är obekvämt, men jag tror att han är lite nålrädd. Alltså själva, alltså som många är. Det är ju jättevanligt att man är rädd för själva sticket eller att det ska göra ont och att man inte vet. Och framförallt när man inte, man tar ju inte vaccin så ofta. Och framförallt inte på äldre dagen när man blivit vuxen och sådär. Och tagit typ det mesta som man behöver ta i vaccinationsväg. Så tror jag att man liksom glömmer bort så här, hur är känslan och gör det ont och hur är nålen och så. Jag som sagt är inte nålrädd. Och är inte, sen är det klart att jag tycker inte att det är superkul. Men jag tror att han vart ändå lite lugnare av att jag bara, jag kände verkligen ingenting. Och jag gick ändå in med tanken av att så här, det kommer spänna i armen, det kommer göra ont själva sticket. Alltså att det kommer kännas, men jag kände ingenting. Och jag vart väldigt positivt överraskad över att jag inte kände mer än vad jag gjorde. Så att ja, hur som helst, vart lämnade jag av innan vi åkte hemifrån? Som sagt, jag ska bli gudfar.
Jag är så extremt glad över att ha fått den förfrågan och det var så kul för att jag bara, va? Och hon bara, men vadå, har du inte förstått det? Alltså Fanny då, alltså så här, har du inte, vadå, trodde du inte det? Och det är klart att jag inte går runt och tror att mina vänner ska välja mig som gudfar. Sen blev jag extremt, extremt glad. Så att det var glädjetårar i massor. Och sen så hela den midsommar så liksom bar jag ju runt på lilla Juni då, som är min guddotter, eller min kommer att bli kommande guddotter. Och det, ja, det känns så jävla ärofyllt att typ på något sätt, det känns så bekräftande typ att man ska vara en del av hennes liv och vem hon blir och se henne växa upp. Jag tycker att det är så jävla häftigt. Så att, extremt hedrad, extremt glad, rörd och allt det där över att få bli gudfar. Och tanken var när vi åkte hem i midsommar att jag plockade med mig kameran och tänkte så här, men gud, då ska jag vlogga och det kommer bli liksom så himla härligt att kunna vlogga typ en midsommar. Men midsommar blev absolut inte som jag hade tänkt eller som någon hade tänkt och trott och hoppats på. För på midsommarafton, precis när man, ni vet, ska hugga in i typ silllunchen, nu äter ju inte jag sill, men själva midsommarlunchen, så får vi ett samtal. Min farfar har de senaste 2 månaderna framförallt blivit ganska drastiskt mycket sämre. 93 år fyllda och har genom livet, har vi varit så bortskämda med att han har varit så pigg, han har varit så med, han har fått vara med så länge, han har varit liksom pigg, alert och en krutgubbe som liksom alltid haft humor till hans, han har en liksom bitterhärlig humor på ett roligt sätt, alltså att det är liksom en del av hur hans humor är. Och det har varit, ja men det har varit så jävla fint att han har fått ha ett så härligt liksom 93 år, alltså tänk på att bli 93 år och vara pigg. Men under pandemin har det såklart blivit intensivt och framförallt för farmor då, att det har blivit svårt att ha honom hemma då han har blivit dement. Och det började med de här klassiska grejerna, att man är lite så här, frågar om och man undrar vad det är för dag och vad är klockan och lite så här. Ja, när man inte har koll på typ vardagen. Så efter mycket om och men så flyttar farfar in på ett hem och skulle påbörja och bo där i 2 veckor och ha lite som en så här avlastning för att se lite så här, hur läggs planen upp och ska han liksom permanent bo på ett boende och vilket boende blir det och vilken typ av hjälp behöver han och ja, lite så här utvärderingsperiod skulle jag väl typ kunna kalla det eller så. Och under den här tiden så har allting sen gått jättesnabbt. Så på midsommarafton så bestämmer de sig för att han ska flytta boende på självaste midsommarafton. Vilket jag tycker personligen, och jag har ju jobbat i vården för några år sedan. Så jobbade jag ju under nästan en 2-årsperiod inom vården. Och känner bara att så här, under midsommar med jättemycket sommarvikarier, det är tillräckligt snurrigt. Ofta är det ganska underbemannat vid högtider. Det känns bara inte som en optimal dag att flytta honom. Så då ringde de och frågade om vi kunde komma ner och hjälpa honom för att han vägrade att flytta. För att han förstod ju inte vart ska ni ta mig. Och vilka är ni som ska ta mig någonstans till något annat? Det blev bara för snurrigt. Så vi var nere, fick släppa allting vi hade. Så jag och pappa åkte ner och jag pratade med farfar. Och jag håller i honom och vi promenerar tillsammans. Och han satt i framsätet på bilen. Jag skjutsar honom till det nya boendet. Och visst, han var liksom snurrig och frågade efter vart min farmor var. Och liksom varför hon inte var med. Och såg vi till att hon var med någon och inte var själv. Och alltså så på midsommarafton. Och hon var ju hemma hos oss. Jag hade varit och hämtat farmor tidigare den dagen. Och sen, det här var på fredagen på midsommarafton och sen går lördagen och då vaknar vi till att vi har fått ett telefonsamtal från det nya boendet. För då har alltså farfar på det tidigare boendet, nu vart det lite snurrigt här, på det tidigare boendet ramlade min farfar 2 gånger inom en vecka. Vid första fallet så bröt han ena armen, vid andra fallet fick han en utgjutning i ena axeln och bröt 2 revben. Och gå från att vara en person som tidigare inte har ramlat i hemmet, han har inte ramlat tidigare. Kändes bara så läskigt när han inte har gjort det tidigare. Och sen på lördagen, morgonen då efter midsommarafton, så får vi ett samtal från boendet att de kommer att ta honom i ambulans till sjukhuset igen. Och då är det 3:e fallet inom 1,5 vecka. Och min pappa är med honom typ 8-9 timmar på akuten och han tar sig in på vårdavdelning. Och ska ju stanna där på grund av att vid det 3:e fallet nu så bryter han den andra armen. Han bryter flera revben till. Han bryter motsatt axel, alltså bryter axelleden. Och får en blödning i sitt huvud för att han faller ju handlös med tanke på att han sedan en vecka tidigare har den andra armen nu bruten. Och på söndagen åker jag upp med pappa till sjukhuset för att jag känner att så här, det här kommer liksom inte gå vägen. Han har blivit så snabbt dålig, han har inte ätit, han dricker inte, man får inte i han mediciner. Så på söndagen åker jag upp och träffar farfar precis innan jag och David ska åka hem på sjukhuset och
ni vet, man bara har en sån här magkänsla att så här, han, det här kommer inte gå vägen. Och sen går det några dagar och jag lite så här, ni vet, man vågade knappt ta i farfar. Han var liksom bruten överallt. Då säger sjuksköterskan som jag pratade med, som vad hade hand om farfar den dagen jag var där uppe, att jag förstår att det inte är kul att se din farfar så här, och just nu ger vi honom bara så pass mycket lugnande och smärtstillande att han ska vara smärtfri, för jag vet inte om ni har brutit någonting tidigare, och jag har brutit en arm och pappa har brutit både armar och ben och näsben under sina ungdomsdagar. Och då berättar sjuksköterskan att, som ni säkert förstår, baserat på att ni vet hur det är att bryta kanske en arm, så har din farfar väldigt, väldigt, väldigt mycket smärta. Och det är inte liksom typ humant att låta honom ha så mycket smärta. Så därav var han ju liksom borta när vi var där, att han var liksom, vi pratade inte, utan jag stod bara och tittade på honom och jag klappade honom och sa liksom, alltså på benen, för jag vågade typ inte ta honom på armarna. För att han var ju helt lila blå, nästan blåsvart, och gipsad. Och sen så går det typ en vecka och min brorsa och de var uppe här med två av min, alltså min bror och hans fru och mina två brors söner var här och hälsade på oss helgen som kom, och vid 9 på kvällen förra lördagen så ringer min pappa och berättar att farfar hade precis tagit sitt sista andetag. Och det var liksom som att hela världen gick sönder. Och som sagt, jag har varit så sjukt tacksam över att han har varit så frisk hela livet och att han har fått vara med och att han har fått se mig växa upp och så. Men det gör det liksom inte lättare för att han har haft ett 93 år långt bra liv att typ han inte längre finns med oss. Och det är jätteoverkligt fortfarande att säga typ så här, jag ska bara typ, jag tänker på farmor och inte farmor. Alltså de har ju alltid kommit som en duo. Och det känns, ni vet, i så många led i livet, typ som att han har fått ha det så fint hela livet. Så varför måste sista tiden i livet vara så jävlig? Alltså varför måste det? Det är liksom inte värdigt att han typ skulle vara i så mycket smärta. Och det är det ju inte för någon. Så att det är inte som att det är så här, åh, stackars min, just min farfar. Men jag ser ju bara min farfar och vill bara att han skulle fått vara med ännu mer. Och ännu längre, för att man lever ju någonstans typ i en... jag blir så här full i skratt, för man vet att döden är en naturlig del av livet. För mig är den så onaturlig. Fast att alla påminner om att ja, vi alla ska ju en dag och bla bla. Jag bara, jo, fast det är... För mig är det så onaturligt hela grejen att ena dagen har man haft någon med sig. Och andra dagen ska den inte finnas mer. Och så här, jag blir typ sentimental i att så här, min farfar har sett mig växa upp. Han så har varit med mig sen jag var... spädbarn, han har varit med mig på alla högtider, jul, påskar, födelsedagar. Varje gång jag varit hemma så har jag prioriterat att åka dit och vi har fikat och vi har ätit middagar. Farmors fantastiska middag, han har varit den här gubben som planterar och har egna land trots att han bor i lägenhet. Min farfar har liksom alltid, ni vet, i hans, där de har bott, har de alltid haft så här land som man typ kan hyra in sig på. Och han har sått sin färskpotatis och sin höstpotatis. Och han har haft jordgubbsland och han har haft blommor. Och det finns ingen person som jag vet som älskar blommor så mycket. Så det ser du lite som att himlen typ, där jag hoppas att han är nu, har typ fått den bästa trädgårdsmästaren man kan ha. Och det finns en jävla massa blommor och potatis. Och nu är det som först som, inte chocken, för man har ju ändå, jag har ändå förberett mig på att den här dagen kommer. Och att jag har förstått nu på kortare tid, senaste tiden, att den har varit mycket närmare än typ jag har velat tro i. Ja, och så blir man så arg över att det har varit den här pandemin. Och jag blir arg på att de senaste 2 åren har vi inte kunnat träffas, så att jag fick liksom... Nu träffade jag honom visserligen på midsommarafton och pratade med honom och kramade honom och höll honom i handen. Och när jag sa att det var jag, att så här, det är Jakob som är här, så liksom glittrade i ögonen. Och han tittade på sin vårdpersonal, ni vet, på ett sånt här sätt som typ... Lite som att han tittade och bara, kolla, här kommer mitt barnbarn, hörni. Alltså... Oh.
Så när de var så här, kolla vem som har kommit. Och så var han så här, bara, jag vet. Jag, alltså, det var en sån här stolthet som jag kan typ inte, han sa ju inte det. Men jag bara så här kände stoltheten över att han, hans barnbarn kom och var med han. Alltså. Men de senaste 2 åren har man ju blivit så bestulen på tid. Jag kan inte göra någonting åt det, för det har varit en pandemi. Men en av de sista gångerna var liksom i julas där de inte, det var första julen de inte har varit med oss på julafton. Och åkte hem dit innan jag och David skulle åka tillbaka till Stockholm. Så åkte vi liksom till dem. Och åkte dit och skrev dem en julblomma. Och jag och David fick liksom stå i trapphuset. Och räcka över den här julblomman. Och så kommer min farfar. För det var min farmor som öppnade dörren. Så kommer min farfar. Så kommer min farfar. Och när han ser mig så bara bryter han ihop. Och känslan av att jag inte kunde gå fram och typ hålla honom. När jag ser att han fick typ hålla i väggarna. För att han bad mig att krama honom, han bad mig typ komma in, vi kunde väl bara komma på en kopp kaffe eller bara komma in en liten snabb sväng, alltså, och få backa bak och typ ställa mig och bara, vi får ju inte krama, alltså typ såhär, men älskade farfar typ, han var så ledsen och farmor blev ledsen, alltså det var bara så typ makabert, eller kändes så fruktansvärt hemskt att det var sista gången jag skulle se honom hemma i sitt hem där jag har vuxit upp med honom som min farfar. På sitt sätt, alltså ni vet, det är bara så många sådana så här bitar som faller över en och minnen och oh, det känns bara som att den här pandemin har liksom bestulit mig och alla där ute på tid med nära och kära eller tid med allt. Alltså allting har bara blivit vad man aldrig hade kunnat tro att man skulle uppleva i en livstid. Så att jag känner att min semester är så extremt välbehövd. Jag går på semester på onsdag som sagt. Och under min semester nu så ska vi alltså begrava min farfar. Och det hänger över mig som ett jävla åskmoln. Alltså, ni vet, ett sånt här moln som bara förföljer en. Och jag känner liksom att det hänger över mig. Att jag hela tiden har en liten klump i magen. Att så här, jag bearbetar det här och jag är väldigt öppen med att våga typ som här. Nu börjar jag gråta. Jag visste att jag skulle gråta när jag pratade om det här. Men tänka så här, skitsamma. Det får bara komma ut. Det måste ju komma ut. Jag sörjer att en person som jag älskar har gått bort. Och jag gråter. Och det får vara så. Men jag kan heller inte, ni vet, inte dela med mig av det till dig som följer mig. Du som följer mig på Instagram har ju sett det här redan. Men om man inte följer mig på båda ställena. Jag måste ju berätta här varför kanske det har tagit tid med videos. För att jag kände att jag var uppe i en form av vlogg-game här ett tag. Och nu har jag bara känt att jag har behövt typ sörja och vara med familjen och färdigställa grejer inför semestern på jobbet och sen rulla dagarna på och sen kan det komma en stund när jag typ gråter en gång på lunchen för jag kommer att tänka på något eller kolla igenom gamla bilder och så gråter man lite och sen går det bra i några dagar och så skrattar man samma dag och man kan gråta i 15 minuter och sen så 30 minuter senare så skrattar jag. Men jag har liksom typ låtit mig själv vara så. Att låta det liksom komma ut, att låta det bara kännas det som känns det. Och jag är bara så tacksam som sagt över att få ha honom i livet så länge. Jag vill tro på någonting att han typ är med mig genom livet nu fast jag inte ser han. För det gör min sorg lite lättare och det gör min så här oro kring vart har man vägen när man dör. Vart är han nu? Har han det bra typ? Alltså, ja, ni vet alla sådana tankar. Är bara ett barnbarn som saknar sin farfar väldigt, väldigt mycket. Och det här tomrummet av hans fysiska närvarande fylls nu av liksom saknaden. Och att jag vet att jag kommer sakna honom jämt. Den där saknaden kommer ju typ alltid kännas. Vissa perioder lättare, vissa perioder mer. Vid födelsedagar och högtider, mycket mer. Vid besök hos farmor så kommer det kännas jättemycket att vart är gubben? Det här var ju inte meningen att jag skulle, eller jag visste ju att jag skulle bli ledsen. Det är ju inte så konstigt så. Men det är bara fruktansvärt att jag saknar han så mycket. Men jag är så glad att vi åkte hem över midsommar. För stor del att vi åkte hem och inte kanske valde att vara kvar i Stockholm var just för att jag någonstans min magkänsla bara var sådär att du måste åka hem nu för att typ ta vara på tid. Så kort och gott så vid det tredje fallet så när min farfar ramlade, jag vet inte om jag kom fram till det här blir lite otydligt, jag ber om ursäkt att då fick han en blödning i sitt huvud
Och repade sig liksom inte efter det sen. Och i lördags så somnade han. Och det var typ fint för min bror var här och vi hade tidigare varit för ledsna under veckan och varit sådär att det här är inte farfar och det är inte värdigt och det är fruktansvärt att han ska må så här och man vill bara att han inte ska ha ont och ni vet alla de här tankarna. Och min bror sa det vid ett tillfälle, jag älskar dig Jakob och vi har varandra i det här på telefon. Och sen några dagar senare kom ju de till oss och var hos oss över helgen. Så när vi fick det här beskedet så satt vi ute på vår takterrass. David var iväg och hade ett så här utomhusfirande för en kompis som fyllde år. Och det var så fint att han hade sagt typ några dagar innan att så här, vi har varandra genom det här. Och vi hade ju verkligen varandra i det där och då. Så att jag ringde hem David för att jag kände att så här, det vore konstigt att inte säga och vänta tills han kommer hem. Och han sa det att så här, jag hade inte velat att du berättade det för mig när jag kom hem sen efter firandet. Utan det är klart du ska ringa och jag sa till honom du måste inte komma hem. Jag vill bara att du ska veta. Daniel och de är ju här och sådär. Så att, men han kom ju hem så att han slängde sig på sin elsparkcykel och kom hem. Men det var bara så fint. Så den kvällen där när han hade gått bort vid klockan 9 så satt vi ute på våran takterrass till 1:30, 1:45 på natten. Och liksom bara pratade. Jag och brorsan främst då. Och David fick mer bara vara med och lyssna. Vi pratade gamla minnen och hans humor och tankar och känslor. Och man skrattade en gång helt hysteriskt åt alla galna upptåg som den här gubben har gjort genom åren. Hans sarkastiska humor och alltså hans sätt att vara och hur det har färgat av sig på mig och på min brorsa och på min andra bror som bor i Norge. Och hur det har färgat av sig på pappa och vem han har blivit. Ja, så att det var fruktansvärt och det var skitjobbigt och det är fortfarande jättejobbigt. Och jag tillåter mig att sörja att även om han var gammal och det är livets gång och alla pratar om att det ska vara så naturligt att man alla dör ju en dag. Och så blir fan ingenting naturligt kring det tycker jag. Men så är det nu i alla fall och fan vad jag saknar honom, ska ni veta. Jag hade ju önskat att han skulle se mig fysiskt, gifta mig en dag kanske och få en egen familj precis som mina bröder har fått barn och de har gift sig och han har sett det och så. Att typ jag känner mig lite ledsen över att fasen, jag då? Kunde han inte få se mig mer? Men jag vet någonstans att han alltid har varit så extremt stolt över mig och allra mest över en av mina starkaste grejer var liksom när jag kom ut eller om man ska säga att mina föräldrar fick ta det för att jag var så rädd att berätta för att de tillhör en generation som är så mycket äldre och man målade nog upp fan på väggen och trodde att vad ska de säga, vad ska de tycka, vad ska de tänka och jag vet att mamma och de kom hem och sa att farfars första reaktion var men vad spelar det för roll, Jakob är ju alltid våran Jakob. Efter det har han aldrig sett på mig annorlunda eller varit annorlunda mot mig eller sagt annorlunda saker utan han har alltid varit den han alltid har varit och det jag får bära med mig honom i hjärtat och det kommer jag göra hela livet. Men fan, man saknar dem alltså. Så det är en påminnelse till dig som har tänkt att smsa någon nära eller kär. Eller, och när du kan en möjlighet ges att du är frisk och kry och kanske vaccinerad och allt det där. Att krama om era nära och kära och berätta att ni tycker om dem och spendera tid med dem. Och oavsett om det innebär att man får sitta utomhus och det är jävla kallt i vindarna ibland. Så ta den tiden, för det kommer typ en tid när man inte kan ångra att man inte gjorde det. Utan jag har försökt det de senaste åren att vara sån som tar med tiden att åka till dem och när de är med så åker jag ner och ska de vara med och fira någonting så kommer jag dit och det är en påminnelse till dig som tänker att jag skulle ringt igår, jag skulle smsat idag, jag skulle åkt dit häromdagen, jag skulle ha tagit den här promenaden ut eller suttit och fikat ut eller jag skulle ha gjort dittan eller dattan. Gör det nu. The proof. Så vi har varit hemma en stund och betat av lite mejl. Nu är det dags för lunch och jag har beställt en halloumi-sallad med typ avokado, quinoa, ja men ni ser ju, tomat, lite grönsallad, gurka, soltorkade tomater, nej men alltså livet. David har beställt en traditionell cesarsallad, bland det värsta jag vet, men kul att han gillar det. Jag gillar inte alls cesarsallad. Och sen slår jag ett slag på den här, jag pratat om den här förut, Liljesjös kebab och tacosås. Alltså den här är så jävelusiskt god och funkar till typ allt. Vi har börjat titta på Handmaid's Tale. Den finns ju nu på Viaplay och har ju tydligen bara varit på HBO tror jag. Nej men alltså, vi har tittat vi på säsong 2 avsnitt 6 eller 7. Det här är bland den sjukaste serien vi sett.
Alltså den är så hemsk på så många sätt. Men rekommendation ifall du behöver någonting att titta på och letar efter en ny serie. Den är fruktansvärt hemsk. Klockan är nu 14.58 och jag sitter och tittar lite på begravningsblommor inför farfars begravning. Och vi har tittat på antingen den eller den här. Det är nämligen så att jag och mina två bröder ska, men vad säger man, gå ihop till ett eget blomsterarrangemang som ska finnas på begravningen. Och jag funderade på om vi skulle gå ihop till den här som heter högdekoration omtanke. Men att byta ut så att det är vita rosor, röda rosor istället för de här persikofärgade rosa blommorna. Och se om man kan få vita och röda rosor och sen lite andra blommor, alltså grönska, alltså vad säger man, gröna växter i den och ha en sån hög dekoration. Samt skickat med text på vad som ska stå på de här sidenbanderna som är i själva blomsterarrangemanget. Så sånt tvingas man ju att pyssla med nu för tiden. Jag förstår att den här vloggen kanske inte blev jättemunter och inte jättekul. Den blev kanske lite konstig, men jag kände att det blir konstigt också att bara leva på som vanligt eller inte berätta vad det är som har hänt eller att jag behöver liksom, eller behöver, jag vill dela med mig av vad som har hänt. Och den här vloggen blev kanske inte som mina vloggar brukar vara. Alltså de brukar väl förhoppningsvis vara lite mer händelserika och lite mer upplyftande än den här. Men sånt är ju livet ibland, det är ju inte alltid guld och gröna skogar och bubbliga stunder så att säga. Så att jag tänker att det var allting för den här videon. Jag tänker att det blir liksom en, i alla fall en liten uppdatering på varför det har varit tyst de senaste 3-4 veckorna nu. Och jag tänker att jag ska försöka plocka med mig kameran när vi åker på lite semester. Förhoppningsvis kunna slå ihop lite material och skapa några lite sommarvloggar förhoppningsvis. Men tack så jättemycket för att du har tittat på den här videon. Glöm inte ge den en tumme upp, det hade betytt jättemycket för mig. Glöm inte lämna någon kommentar. Allt ifrån en emoji, ett hjärta, till en glad gubbe, till en fråga, till en tanke, till någon input på vad du har hört eller vad jag har pratat om i den här videon. Så blir jag jätteglad. Det betyder jättemycket för mig och för kanalen och för att jag ska fortsätta kunna göra det här. Så det skulle göra mig väldigt, väldigt glad. Men tack så jättemycket för att du har tittat på den här videon och tills vi ses nästa gång, kom ihåg att du är fantastisk precis så som du är. Take care. Bye!